Carola drämmer till med ny jullåt. När hon öppnar munnen kan ingen låta bli att lyssna. När Carola besökte Musikhjälpen såg hon till att sprida julkänsla på ett sätt som få andra kan. Med sin makalösa röst tog hon ton till sin nya låt, Helga natt, och i vanlig ordning gav hon nog både en och annan person i publiken gåshud. För tillfället är de allra flesta mitt uppe i sitt högtidsfixande och i hushållen runt om i vårt mörka land donas det för fullt med diverse bestyr. Klappar ska slås in, Janssons frestelse ska lagas, tomtegröt ska förberedas och rim ska skrivas. Ja, nu är julen äntligen här. Många ser fram emot den härliga högtiden med både förväntan och värme. Att titta på Kalle Anka, umgås med sina nära och kära, dricka lite glögg och dela ut paket är trots allt väldigt härligt. Men de mysiga traditionerna och den goda maten hade såklart aldrig varit detsamma utan stämningsfull julmusik. Carola i Musikhjälpen 2023. En av de svenska artister som spelas flitigt under julen är Carola. År efter år går hennes fina julalbum varm, och det är många familjer runt om i landet som uppskattar just hennes röst allra mest under månaden. Precis som varje år i december har Musikhjälpen varit igång i början av december. Där har vi fått ta del av fina framträdanden av några av våra mest folkkära artister, och under tisdagen var även Carola på plats i glasburen. Bland annat sjöng hon då sin nya jullåt, Helga natt. Med sin fantastiska röst satte stjärnan minst sagt julstämning på torget. Och vem vet, kanske blir det en riktig klassiker framöver.